We're going the other way, så... Det blir inte... Lite antiklimax. Ja, men vad fan. Det får vi ta. Sånt är livet. Så vi ska se om vi kan hitta den här nere. Dag 24. Tjäl. God morgon. God morgon. Nu har kungen sovit kungligt. Härligt. Lite målkänning. Nästan. Men nu Hugo, vad är planen? Ska vi ringa Ammarnäs vandrarhem där vi tog en frukost efter missförstånd. Ska vi försöka få det gratis ändå eller? Ja, det ska vi försöka. Jag tror det. Hej, det är så här att jag och min kompis Robin jag tänkte bara höra hur vi ska göra där. Låt det vara. Jaha. Jag ser det bara som en eloge att du ringt. Okej, ja, men ja, vi ville bara göra rätt för oss. Jag är imponerad av att du gjorde det. Nej, men vi låter vara. Ja, okej. Ja, men nej, för vi ville bara göra rätt för oss och liksom höra så att allt är okej. Ja, jag hoppas bara att ni kom tillbaka. Ja, det kommer vi definitivt och det var en väldigt god frukost så att ni ska ha stort tack. Ja, men du var för lite. Ha en trevlig sommar. Ja, detsamma. Var det Malin? Ja, jag Malin. Ja, tack så jättemycket. Hej då. Hej då, ha en fortsatt trevlig dag. Jag ringde ju ett sånt här samtal som är lite... Ja, men det är lite... Man drar sig för att göra det, men så är det ju när vi är tillsammans, vi bara gör det. Alltså, det ska bara göras. Och jag tror det underlättar när man är två också. I alla situationer. Men som sagt, vi ringde till värdshuset där vi käkade frukost. Gjorde då att vi hade blivit bjudna på den här buffén av Johan, men det var ju faktiskt en annan frukost som han hade bjudit oss på. Så vi hade ju suttit här i helt ovetenskapen och käkat och sen sagt att nej, men Johan kommer och fixar det där. Alltså är man ärlig och ärlighet vara längst. Och sådär så kan man liksom fixa det mesta. Det är ju regnigt och ruskigt och inte det bästa lyftarväder, men vi måste vidare känner vi. Då lämnar vi och ska kolla in Kiruna. Stadshuset va? Som tur var har vi ju Per då som var ledig på förmiddagen som kan köra oss in till kolla in Stadshuset, så han kanske tar på oss på någon mack som kan ta oss till Kiruna. Det är en väldigt speciell stad för den står under en massiv förvandling. Planer fram till 2027 så ska hela den här sträckan här, det som är på den sidan, det ska alltså flyttas till hit. På grund av att det finns så mycket järnmalmsresurser under Kiruna. Så där vi står just nu är borta om något år. Ja, helt borta. Strax, men Per ville ge oss en liten boost på väg så vi inte ska stå hungriga i alla fall. Det tackar vi jättemycket för. Får vi se hur lång tid det tar att få lite bra. Det är inte det roligaste vädret. Nej, det är inte det. Kanske till och med det sämsta vi haft. Ja, 9 grader, regn. Alltså uppskolad här av Marika som har mer koll på trafiken här. Och det tackar vi för. Hon körde oss en liten bit från Coop här vid Kiruna. Där. Men har du lyftat förr i tiden eller? Ja, du ser ju hur gammal jag är. Och på 80-talet när jag var ung, då... Du kanske fortfarande lyftar? Nej, jag kan väl säga det att jag har blivit mer bekväm med åren. Ja. Ni får väl se själv hur Ja, jag tror vi kommer känna lite likadant. Men nej, jag tänker det att det man har gjort. Jag jobbar uppe i Riksgränsen i många år och så är det ju, var det alltid i alla fall 3 månader varje år som man kunde göra något annat. Jag tänker man har liftat runt i Australien och Sydamerika och ja,
Det gick bättre tror jag förr. Här blir ju bra. Här kan vi sätta väskorna och skydda oss om det skulle börja ösregna. Och då har vi ju en liten busskur och vägen som går ner söderut. Ja. Där vi ska fortsätta. Vi har fått skjuts. Tjena, vad heter du? Isak. Och vart är du på väg någonstans? Jag är på väg till Svappavaara. Svappavaara, det är perfekt. Jag ska dit och jobba. Vi ska till Eriksröset, men vi är på vägen i alla fall. Jag håller på med en liten video. Med hjälp av Isak tog vi oss nu till Svappavaara. Vi står och väntar på skjuts. Det gick fort. Ja, jäklar vad det gick fort. Vi hinner inte ens börja, vet du. Nej. Smygehuk från början. Men det har varit kille idag. När man åkte med hästskjuts förr i världen så då var det här ett naturligt ställe att stanna på. Då var det jag tror han var jobba åt kronan på det. Kronoskogen. Han var far faktiskt till en känd författarinna, Sara Rantarunnen, den same. Det var han som gjorde den här suphallen. Han kapade grenarna. Kapade toppen så att den skulle bli så här. Det är liksom rund och fin. Ja, så här tog man en sup. Tyvärr får vi inte ta det idag. Nej, Vi har tyvärr ingen jag har sup. ingen sup. Men hur länge har den här? Hur gammal är den här? Oj, den är... Vi såg ju en bild på den inne på Stadshuset. Jag tror den är från 30-talet. Ja. 20-30. Nej, fantastiskt. Jag hade gärna gjort det till Karesuando, men jag hinner inte. Nej, det är helt lugnt. Vi tackar så mycket för det vi kan få. Efter att vi haft väldigt bekymmersamt att få skjuts igår så har vi nu fått 3 skjutsar. På under 5 minuter varje gång. Och som ni märker så är vi betydligt gladare idag för att det går bättre fast vädret är ju kastare än igår. Men Ja, jag fattar inte. Det är omöjligt att hitta ett mönster. Men vi kör på bara. Och fick vi lite bröd där också av Bertil. ja, det var inte så dumt. Nej, det var lite gammalt sa han, men det Smakar var på. gött ändå. Ja. Ta en resa då. Hittar man ju de här. Smultronställena. Met you outside the post office that morning. I was in a rush. Heja! Heja! We're going the other way, so... Vad har vi här då? Vi körde alltså förbi en bil med en sån här stor, inte en fyrhjuling utan en sexhjuling. 6-hjuling. Och körde förbi och vände och jag sa lite på skoj, ja men de ska bara köpa av lite grejer så de får plats med oss. Jag vet inte riktigt vad som har skett nu, men han kom tillbaka och hämtade oss. Vi hoppar in va? Ja, det gör vi. Vad heter ni? Olof heter jag. Olof och Petra. Olof och Petra. Men ni körde förbi innan va? Ja, vi gjorde det. Jag hade glömt en del till släpvagnen så jag var tvungen att vända om. Ah! Gå över. Det är det gula huset där till vänster om den macken. Olof och Petra har tagit oss hit till Karesuando, gränsen till Finland från Sverige, och det är första gången jag är på väg till Finland. Aldrig varit i Finland. Du har aldrig varit i Finland? Aldrig varit i Finland. Wow! Har du varit i Finland? Ja, jag var på Jukkola flera gånger. Ja, det är klart. Så att det här är ju en liten rolig promenad för mig, för det är första gången jag kommer ta mig in i landet som är känd för de 1000 sjöarna, saunas och en del alkohol och svärdomar. Det är det jag vet om Finland. Men nu beger vi oss över gränsen och gör gödigt ändå Snyltresan 2017 till en internationell företeelse. Ja,
Resterande av den här resan kommer vi att befinna oss i Finland för att det är enda sättet, eller det lättaste sättet att ta sig till Treriksröset. Så att vi ska försöka få lift hela vägen längs med den här älven upp till Kilpisjärvi. Där vi sedan ska antingen påbörja en vandring eller ta en liten båt över sjön till Treriksröset. Met you inside the gas station. Ja, Lauri. Hej. Och Sofia. Stod här. En minut kan du? Ja, vi stod och funderade på vart vi ska ställa oss för att få skjuts till Kilpisjärvi. Så såg jag en blick här från Lauri som... och så frågade vi om vi får hänga med. Och det fick vi. Ja. Du måste säkert ta den där ryggsäckarna till famnen. Ja, jajamän. Så där, men då lämnar vi... Woho! Treriksröset! Så vi Rajabari. Nu kör vi. Jag är från sydkusten Finland, Lovisa. Ni pratar bra svenska. Hon pratar Jag förstår, men jag Du förstår? pratar inte så. Okej. Så säg till om vi ska prata engelska. You wanted smoke. Det känns overkligt. Ja, det känns 24 dagars resande. Kommer tvärs genom Svea rike. Are you gonna come my way? Or are you gonna stay the same? Are you gonna come my way? 'Cause you know I'm on sale. You can die for my heart in a dumpster, 'cause I threw it away. Och efter 24 dagars resetid så är vi nu framme i alla fall till Kilpisjärvi. Och vi ska nu gå in och höra... Om de har våra kort. Ja. Annars får vi tänka om. Ja, vi får se. Men vi om går in det och funkar. snacka lite med dem. Lite hur man tar sig till Treriksröset och sådana här grejer. Det får vi göra. Så vi hoppas att det är schyssta folk. Det kanske är fullt helt och hållet. Det ser ut att vara mycket bilar. Så. Ja, det vet vi inte. But I sent my credit cards here. Let me see, you have a reservation? No. No? Under which name it was? Robin. I've just had mail contact with Sanna, I think. Okay, just a second. And what was your last name? Hallsten. Hallsten Robin. Yes. Yeah, there you go. There it I is. guess that's the correct one. Yes, this is the letter that we sent 24 days ago. Yeah. Yeah. Where are you coming from? The southwest point of Sweden, and we're heading to the northwest point of Sweden, and we've done it without any money. So this is our credit cards inside this. Sounds perfect. Yeah, but we have one question because we're not. We're probably not going to make it today. Yeah, because Yeah. we're going to Treriksröset tomorrow because Yeah. it's too late today, Yeah? and so we're not going to use our money until Until we reach the goal. yeah until we reach the goal tomorrow. Yeah? Is there any way that we can stay here? Unfortunately, we don't have any place for Yeah. camping, Yeah. but I can show you. Uh-huh. There are a couple of options. Mm-hmm. So basically we are at the moment here. So over here there is like a small harbor. Yeah. There is also a place to make a fire, so you could maybe put up a tent over there. Uh-huh. Or then if you are still willing to walk a little bit, Yeah. so then here is a parking area. Uh-huh. Close to there is the place I where don't know if there's any indoor place where you think we might stay for free for a for night. free. Or a wind shelter? There is this. This is not like officially open hut, Uh-huh. but there you can get in one Uh-huh. night. There is not like proper beds, but there are tables and you can make a fire. There is Okay. space. Yeah. So it's from here. What? How far is it? About 5 kilometers from here, Yeah. but there is a small uphill on the way. Okay. Det var inte med pompa och ståt. Vi var inte så väntade här. Jag har bara haft mailkontakt med personal här. Det var inte någon av dem som stod här i kassan. Vi fick vårt brev. Vad sa du? Ja, vi fick vårt brev i alla fall. Vi fick vårt brev. Men inte så mycket mer. Men det kan vi inte förvänta sig annat heller. Och nu har vi brevet.
Nu har vi tillbaka våra pengar. Ja, men vi ska inte öppna det än. Nej, och det jag kom på resan hit är att vi har skrivit brev till oss själva i det här brevet. Oj, vad kul. Med... Det hade jag också glömt faktiskt. Ja, där vi skrivit saker som vi skrev dagen innan vi påbörjade vår resa. Ja. Det ska bli kul att se det imorgon när vi öppnar det här brevet. Verkligen. Men nu ser det väl ut som att vi kommer gå mot till ett vindskydd ikväll. Det ser ut att bli så, ja. Ja, här känns det svårt faktiskt. Ja, vi kan ju landa lite och känna av lite. Ja, det tycker jag verkligen. Sätta oss ner lite och spana in lite här vad som finns. Spana och spåna. Yes. Jarkko. From Finland. And last name? Tappola. Jarkko Tappola. Kyllä, yes. Hyvä. This is not a melano, this is a Kiitos. strong one, you need a strong one. No, Is it Lapinkulta? no it's Karjala. You want to sit here? You want to sit here? I'm here. Yeah. Cool. Cheers. You want some bread? Oh no, I'm fine. I just got a reindeer hamburger. Oh, nice. Skål. Skål. Hur gick det? Jo, vi fick ju ny som ett alternativ till. Som inte är 5 kilometer vandring. Som bara var 1 kilometer. Men det är ett vindskydd. Så det är inget så här closed. Så att vi stannar nu här ett tag till, sköter våra businesses. Och sen får vi bestämma vart vi tar vägen. Ljuset kanske förvillar er, men klockan är alltså snart 11 på kvällen. Och det var tydligen fullt på det här hotellet. Där vi hade liksom lite lagt våra förhoppningar. Vi tänkte att de skulle komma ut med en röd matta och bjuda på kaviar och champagne på hotell Kilpis. Men så var det inte. Jag visste knappt om att vi fanns. Så att fick inte så jävla konstigt. Så att nu... Det gör vi vår sista natt här. Ja. Letandes efter ett vindskydd där vi kan lägga oss. Precis. Det blir inte... Lite antiklimax. Men, Ja, men vad fan. Det får vi ta. Sånt är livet. Det är göttigt ändå. Så vi ska se om vi kan hitta den här nere. Tjena! Tjenare. Hur ser det här ut då? Jo då, det Spartanskt. blev ingen hotellnatt i natt. Men vi gör det bästa av situationen och tar läger här i ett vindskydd. Och det känns som att det kan bli ganska mysigt här. Jag ska försöka få igång en eld. Och imorgon så är det ju, vi har kommit på det nu, att det är ju ändå tur och tur ungefär 3 mil härifrån till Tredjeshuset. Så att det är en hel jäkla dagstur. You can die for my heart in a dumpster, 'cause I threw it away. You can die for my heart, 'cause I threw it away the other day. Vi stod för brasa där, jag stod på tält. Det är en ny design där vi skippade mittenpelaren kan man säga. Så att här ska vi bara lägga liggunderlagen och sen krypa in. Yes. Dag 24 live från vindskyddet i Kilpisjärvi. Ja, vi har kommit långt idag. Det har blivit mycket liksom resande. 5 bilar. Vi kör mot Kilpisjärvi och försöker se om det går. Och det är en sak att stå med tom mage och så. Men när man går ut med full mage, då är det en helt annan känsla. Då är man liksom... Då vet man inte behöver äta förrän kvällen. Nej. Nästan. Och med mätta magar så gick vi ut rätt taggade i regnet. Och fick skjuts... Kvickt. Ja, väldigt kvickt idag. Idag så väntar vi liksom aldrig mer än 10-15 minuter. Och han kollade lite på mig som att han liksom hade hört vad vi sa. Ja. Så jag frågade, vad ska ni göra om norr? Så vi bara, får vi haka på liksom? Ja. Så de bara, ja vi ska upp till Kilpisjärvi. Så vi bara, perfekt, det är dit vi ska. Så vi hakar på Lauri och Sofia där. I deras Ford. Och cruisade längs med den raka vägen. Kilpisjärvi. Blir avslutat på hotellet. Och nu är klockan 11:30 kanske. Ja. Och vi ska hoppa in.
sova och det är inte så dumt faktiskt. Nej, det var en bra idé att du satte upp tältet faktiskt. Tänkte hur fan ska du få plats med det? Och du fick ju faktiskt plats på ett eller annat vis faktiskt. Det gjorde bra faktiskt. Så nu ska vi sova lite och sen imorgon så ska vi till Treriksröset. Det är en utmaning imorgon faktiskt. Det är en utmaning men det är också vårt mål. Det vi gör det för. På hela resan. Det ska vara tufft ibland. Det ska vara utmanande. Och en grej som jag tänkte på idag när vi lyftade, det är så jävla mycket man lär sig. Alltså, på den resan vi har gjort har man ju ständigt, varenda gång man lyfter med någon, får man någon form av kunskap. Om inte det är same så är det andra liksom, traditioner och kulturer. Eller är det om något jobb, hur en gruva fungerar. Alltså, så mycket man lär sig, det är så intressant att höra. Ja, imorgon kör vi Treriksröset. Bam! Godnatt.